Jag kallar mig för Broder Mose och jag kommer från Nordafrika. Jag kom hit till Sverige 1974. Det var då jag mötte evangelium. Det var första gången för mig som jag såg en arabisk bibel. Och Eftersom jag hade muslimsk bakgrund så har man lärt sig att Kristna bibel är förfalskat och finns mycket fel i den och så vidare. Så jag blev intresserad första gången jag läste arabisk, bibel på arabiska. För att leta och hitta alla fel som finns i Bibeln. Men bara för att göra min presentation lite kort så hittar hittade inget fel i Bibeln. Utan Bibeln hittar fel i mig. Det är så med Guds ord. Jag blev istället fascinerad av Jesus som person. Jag har aldrig hört om honom som Bibel beskriver. Evangelien beskriver Jesus. Om hans övernaturliga födelse, kraftgärningar, hur han älskade människor, speciellt syndare och så vidare. Han har all makt över naturen och så vidare. Så jag blev jättefascinerad av Jesus som person. och efter mycket undervisning och förbön och gemenskap i församlingen. och Så blev jag frälst och blev kristen. Från den dagen tills idag har Herren varit god mot mig, verkligen. Och jag blev engagerad mycket i missionsarbete och medverka i arabiska tv-program som sänds över arabvärlden och så vidare. Och så vidare. Men ikväll tänkte jag att prata lite om påsk. Vad är påsk? Jo, det är så här att vi vet att varje mars-månad, april-månad så hela västvärlden firar den här religiösa högtiden som kallas för påsk. Det blir mycket godis och det blir mycket fester och det blir mycket mat. Och Tv-rutan blir fullt med matlagning och så vidare. Och presenter ger människor till varandra. Men vad är egentligen påsk? Det kan man inte bara säga påsk, ordet påsk och tro. Och hoppas att alla människor över hela världen ska förstå innebörden. Man måste förklara. Så om du ställer den frågan till olika människor med olika bakgrunder. Vad påsk är för något? Du kommer säkert att få många olika svar. Till exempel om du ställer frågan till en jude. Så får du höra att judarna firar påsk som en påminnelse om vad Gud har gjort med dem när han tagit ut dem från Egypten. Med fantastiska under och, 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 och kraftgärningar. Och det, man läser i Bibeln, att, uh, i Gamla Testamentet att uh, när de ska ut från Egypten så strök de med blod över dörren. Så att uh, dödsängeln inte straffade den, den familjen. Så de gör alltså en påminnelse, det kallas för Påskbesak för att eh, på påminna generation efter generation hur Gud har frigjort dem från faraos slaveri i under, som har varit i under 400 år. Det var vad som kan berätta för. Dem. Men om du ställer frågan Vad är påsk? till eh, en muslim för exempel. Då vet man inte den här. det står inte i, i, i Koranen om innehåll. Det står ganska mycket i Koranen om Israels barn och, och deras uttåg. Men kristna budskapet om påsk finns inte. Så den muslimen säger att vi firar inte påsk därför... Eh, om innehåll innebär eller, att Jesus har dött på korset så tror inte muslimerna att Jesus har dött på korset. Så det blir ingen påsk. Vi säger att du ställer samma fråga till en vanlig sekulariserad västvärld eller europeer. Eller, då kanske du får svaret att det är en religiös högtid där vi äter gott och ger presenter till varandra ungefär eh, motsvarande till jul. Eh, du kan också höra att det är en kanske en judisk tradition som de kristna har tagit eh, efter det och så vidare. Men om man ställer frågan till vad det är påsk till en bibeltroende? Till en kristen människa? Så får du helt annat svar. Du får då alltså innehållet, vad påsken innebär. Och det är där jag tänkte ikväll stanna lite grann. Vad är påsk? Redan i, när Jesus kom till jorden och blev människa och I början av hans gärningar läser vi i Johannes evangelium första kapitel och vers 29, att Johannes döpare den här aposteln eller profet som Gud har sänt precis innan Jesus har börjat sina gärningar. Så när han såg Jesus komma emot honom, då säger ju Johannes döpare se, där är Guds lamm som borttagen världens synd. Va? Johannes alltså beskriver Jesus som ett lamm. Har Jesus ett av ett lamm med, med ull? Nej, naturligtvis inte. Men Johannes döpare, säkert har han läst Gamla Testamentet, vad profeterna har sagt om den som ska komma. Och en stor profet i gamla testamentet som kallas för Isaiah Den här Isaiah han gjorde en märklig upplevelse en gång i sitt liv. Det kan vi läsa i Isaiah kapitel 6. Där, där står att, att han var i templet och han såg Herren Sebaot, Herren, i templet. Och runt honom så såg han änglar som ropar helig, helig, helig är Sebaots Gud, Herrens Gud. Hans ära och makt uppfyller hela jorden. Han såg också de här änglarna som hade sex vingar. Varje ängel har sex vingar. Två vingar de gömde ögonen med. Och två vingar gömde fötterna med. Och två vingar flög de med. Och den här alltså symboliserar att till och med änglarna kunde inte se Guds härlighet. Det blev för mycket för dem. De har alltså sina vingar på, på fötterna, därför en helig mark. Och de vågar inte stå med sina fötter så de täckte med, med vingarna. Så när profeten Isaia såg den här synen. Han såg upp och såg, såg Herren, änglarna. Så vände han till sig själv och upplevde sig själv som oren. Ve mig, stod det. Han skriver så här. Ve mig, jag förgås. Ty jag är en man med orena läppar och jag bor ibland ett folk med orena läppar. Och mina ögon har sett konungen, Herren, seba Konsekvensen eller resultatet av den här underbara, mäktiga synen av Guds härlighet har påverkat profeten Isaiah i sin innersta. Och det är det som sker med människan. När de upplever Guds härlighet, de upplever också sig själva att de är inte är värdiga, de är orena. Man upplever, som Bibeln kallas för sin synd och sin orenhet. Or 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 och då ber man, ber man om nåd. De ber om förlåtelse, upprättelse. Och Gud är där med sin kärlek och gör det. Så profeten Jesaja, han, han såg upp till Gud, till Guds härlighet. Han såg in i sig själv och det blev konsekvensen att han såg profetiskt 700 år framåt. Därför han levde 700 år före Kristus. Och vad såg han? Ja, han profeterade om en man som ska komma. Och ska bli en människa. Om Messias. Och det står att han blev misshandlad i Jesaja 53, och vers 7. Han blev misshandlat men han ödmjukade sig och öppnade inte sin mun. Lik ett lamm som förs bort till ett slaktas, liket får som är tyst inför dem som klipper dig, så öppnade han inte sin mun. Så 700 år innan Jesus kom till jorden, så finns redan en profetia, genom profeten Jesaja. Om Messias ska komma och ska, och ska bli behandlad som ett lamm. Det ska slaktas, det ska dö. Och det är påskens budskap. Att Jesus kom till jorden som en människa, just för att dö på korset, för försoningen. Det är så att jag kommer ihåg när, i min bakgrund som muslim som islam. Man, man vill inte acceptera att en profet som Messias, som Jesus ska Gud låta honom dö på korset. Är det en olyckshändelse eller är det en hemdom, människor Absolut inte, säger evangeliet. Det var precis Jesus som blev människan Omenigat för att människor blivande att han ska dö på korset. Han offrar sitt liv. Det är inte att de har tagit livet från honom utan han offrade, Jesus själv, sitt liv på korset. Varför det? Därför att människan har visat sig under hela historien är omöjligt för människan. Han är inte alltså kapabel att försona sig med Gud genom sina gärningar eller gåvor eller sin kultur eller traditionen eller någonting annat. Det måste bli försoning på rätt grund. Och det är bara Jesus, han som är utan synd. Han har aldrig gjort något fel. Det är han som kallas, Johannes döpare, Guds lam som borttagen världens synd. Det är så djupt, det är så brett. Det är så högt, den försoningsverk som Jesus gjorde på korset. Så vår mänskliga förstånd inte kan rama in den i hela innehållet. Vi behöver hjälp av Guds Ande för att förstå det på ett andligt sätt. Låt mig få läsa tillsammans med dig. Från evangelium. Där är en apostel som heter Paulus. Han var jude innan han blev kristen och han har förföljt många kristna. Han har dödat många kristna. Han har fängslat många kristna. Det kan man kalla honom att han var en religiös terrorist eller extremist. Men han mötte en dag Jesus när han var på väg till Damaskus för att fånga och gripa de troende kristna. Och från den dagen så Gud har förvandlat honom från en terrorist till en evangelist. Han skriver så här om just påsk och påskens innebörd och innehållet Han säger i Romarbrevet 4 Och från vers 25. Han, och då pratar han om Jesus, också, han som utlämnades för våra synders skull. I grundtexter och många andra bibel till exempel, arabiska bibel som jag läser. Alltså, han har blivit utlämnad till döden. För vår synders skull. Och uppväckts för vår rättfärdiggörelses skull. Det är det vad är påskens innehåll. Jesus dog för att du och jag ska få frid med Gud, gemenskap med vår skapare igen. Utan att göra några gärningar, eller offra, eller besöka heliga platser, eller någonting. Bara tro. Därför det är han som har vunnit den här underbara frälsningen på korset. Han dog för dina synder, för mina synder. Men om det har stannat där, då är det misslyckande. Det räcker inte bara att dö. Man måste bevisa att han är Guds son. Han måste bevisa att han har segrat över döden också. Som då uppstår han igen från döden. Det är det han säger, apostel Paulus. Och uppväcktes för vår rättfärdiggörelses skull. Vi blir alltså rättfärdiggjorda inför Gud. Färdiga på rätt sätt inför Gud. Vi som har varit långt borta från honom, vi är nära. Vi som har varit fienden till Gud, vi är hans vänner nu. genom vad då? genom försoning på korset och uppståndelse från det döda. Det är påskens budskap. Bibeln kallar till och med Jesus för att han är vår påsk. Så påsken är mycket djupare än bara en tradition. Den är mycket djupare än bara en vana som man gör det. Påsken är grunden för vår tro som kristna människor. Och Därför måste vi hålla fast vid bekännelse. Så vi kan överbevisa andra människor som inte tror. Vi kan förklara för människor. Den här gåvan är så dyrbar. Gud har älskat dig och mig oavsett vad du har gjort, oavsett vina, dina missgärningar eller besvikelse, oavsett vilka hemska tankar du hade eller vad som helst. Han har älskat dig därför att det är han som har skapat dig. Och han vill att du ska komma tillbaka till honom. Försona dig. Du säger att det är svårt. Ja, det är svårt. Det är nästan omöjligt för människan att göra själv. Men Gud älskar dig och har förberett allt som behövs för att du ska få frid med honom. Gud är god. Gud är underbar. Så ta emot Jesus Kristus till din frälsning. Berätta för andra om honom vad han betydde för dig om du har upplevt den här underbara frälsningen i Kristus Jesus. En vanlig reaktion som många människor gör när de möter för första gången evangelium eller när berättar för dem om frälsning eller om Jesus och så, vidare och så vidare. De reagerar sådär att nej, det är bra för dem, men inte för mig. De är fina människor, men jag är inte fin. Jag är inte uppfostrad på det här sättet. Jag har inte krafterna att göra som dem eller har inte den här eh, moraliska eh, styrka för att klara av sådär. där. Leva den här, utåt sett, ett väldigt fint, bra liv och så vidare. Men det jag ska bara säga till dig kort här. Det är precis vad Bibeln säger att det är inte sant. Om man tänker så. Därför när man läser i Romarbrevet Tredje kapitel och från vers 23. Lyssna här, det står så här. Ty här finns ingen skillnad. Det finns ingen skillnad mellan dig och andra människor. Alla har syndat och saknar härlighet från Gud. Och de står som rättfärdiga utan att få förtjänat det av hans nåd. Därför att Kristus Jesus har friköpt det finns ingen skillnad. Jag tänkte för det är säkert en skillnad mellan mig och en imam när jag var muslim. Imam är ren. Eller om du kanske är född i en kristensammanhang, sammanhang, ett kristet land. Du säger, Ja, ah, prästen han, han är ren, men jag är inte präst. Eller jag är inte pastor. Jag är inte så vidare. Så vidare. Men det är inte, handlar inte om titlar. Det handlar om, som Bibeln säger här, alla har syndat. Så Gud ser till människan precis på samma nivå, när, innan, utanför Jesus Kristus. Men det står underbart att han av hans nåd har Kristus har friköpt oss. Alltså han har köpt. Han har betalat ett pris för att köpa oss och göra någonting nytt av ditt hjärta och mitt hjärta. Nytt av dina tankar och mina tankar. Det står också så underbart i Bibeln att vi är en ny skapelse i Kristus Jesus. Det gamla är förgånget. Se, någonting nytt har kommit. Så säg inte, vem du än är, man eller kvinna, vilken religion du har, det spelar ingen roll. Säg inte att det är för dem jag är för dålig. Gud älskar dig precis där du är. Han känner dig, han vet precis hur du har det och han har friköpt dig genom den nåden som han har bevisat i Kristus Jesus. Så ta emot honom och få evigt liv. Jag tänkte läsa tillsammans med er från Johannes evangelium Johannesevangeliet, kapitel och från vers 31-33. till 33. Det handlar om en händelse när Jesus mötte judarna, fariseerna. Och det blev en diskussion om hans natur. Vem är Jesus? Då stod det så här. Än en gång tog judarna upp stenar för att stena honom. Jesus sa det till dem. Många goda gärningar från fader har jag låtit er se. Många goda gärningar har Jesus gjort när han levde här på jorden och de döda barmhärtigt mot de svaga, förlåtade synder gett syn till dem, många, många goda gärningar han har gjort. För vilken av dem vill ni stena mig nu? Judarna svarade, det är inte för någon god gärning vi vill stena dig utan därför att du hädar och gör dig själv till Gud, du som är en människa. Det är så uppfattade judarna Jesus, att han är en vanlig människa, möjligen en profet naturligtvis. Och han själv hittar på som där och säger jag är Gud. Den här missuppfattningen, den här anklagelsen, det är inte bara från judarna. Det finns fortfarande naturligtvis hos judarna. Men det finns också hos andra religioner också, exempelvis islam. De anklagade de kristna tro att vi kristna har hittat på och gjort Jesus till Gud. Men det är absolut inte vad evangelium lär oss. Det är inte människan som har blivit Gud. Det är Gud som har blivit människa. Och där Jesus är, när man läser evangelium, vet vi att han är Guds ord som har skapat allt. Och Ordet blev människan och tog sin bonik mitt ibland oss. Det är inte människan som har blivit Gud. Många härskare i världen, t.ex. till exempel. faraon, även i modern tid ä, Etiopiens kejsare, de har försökt göra sig till gudar, men de har misslyckats. Det går inte att göra en människa till Gud. Det är obibliskt. Det är inte vad kristen tror undervisare eller inte vad kristna tror på. Utan vi tror på att Gud har blivit människa. Och Gud kan bli precis vad Han vill, när Han vill. Så vi tror på Jesus som är Guds ord som har blivit människan, frälst människan här på jorden. Och sen han får upp tillbaka och uppstod från de döda. Och nu sitter han på högra sidan hos fader i himmelen och ber för oss. Så vi tror på en levande Gud. Vi tror på en Gud som är levande, som är... Han har all makt i himmel och på jord. Ta emot Jesus. Och Du ska uppleva att ditt liv blir förändras. Ta emot försoning. Läs bibel. Läs evangelium. Öppna ditt hjärta för Guds kärlek. Och du ska få se att Gud längtar efter just dig för att förändra och ge dig ditt liv en innehåll. Vi kallar det den som tror på honom ska inte förgås utan ha evigt liv i Kristus. Amen.